Ser ut som du står utanför ett köpcenter tycker jag. Ja, det gör jag. Vet du varför jag gör det, Anton? Ja, det vet jag faktiskt. Vet du det? Ja, jag har läst titeln. Har du det? Ja, men du kan förklara för tittarna ändå. Okej, vi är tillbaka med succén då. Kan vi äta för 1 000 kronor på ett specifikt ställe? Ja. Nu är vi då uppe i Kungälv på det här liksom köpcentrumet här. Där uppe kommer det snart liksom komma upp en skylt som säger en food hall med smak av världen. Ja. Så idag är vårt mål då att gå in här till den här food mallen då. Äta, se om det... Amen. Så vårt mål är liksom att se om vi kan äta för 1 000 kronor där inne. Vi har liksom steppat upp gamet från att gå från en restaurang, likt Biltema och Ikea, till ett helt köpcentrum med massa restauranger. Ja. Så nu blir det mycket svårare här, för nu gäller det att hitta en restaurang som är dyr och med lite mat. Och som är kanske god då, så att vi inte liksom blir för äcklade och inte kan äta mer. Det gäller att hitta en balans. Det, allting handlar om en balans här. Det är så som du brukar säga här på. Ja, det brukar jag verkligen göra. Ska vi gå in då? Det tycker jag. Ja. Food hall. Finns det ingen så här, vi ska ju karta. Oj, kolla. Så häftigt. Du är här, yes. Tycker du inte att den här var väldigt interaktiv? Jo. Jag fattar inte. Jag kanske är dum i huvudet. Skit i den. Hur är ni? Kan jag säga det att vi har ju goda nyheter nu, Anton. För att det är första gången du syns i bild i det här klippet nu. Det är väldigt trevliga nyheter, är det? Det är det faktiskt. Jag har dåliga nyheter, då. Har du? Här nere ska vi inte vara. Nej, men vi kan titta på den kartan där, vart liksom de här restaurangerna ligger. Då får vi huka oss. Ungdomsmottagningen ska vi inte till. Nej. Har du inte kan ta kondomer? Nej. Det tror jag inte vi behöver då. Plan 2. Vi går till plan 2. Det är faktiskt plan 2 då, för er som precis har fått in. Okej. Okay. Jag har goda nyheter både för tittarna och för dig, Anton. Vi har hittat stället. Det är verkligen gjort. Det är food hall då, här i Kongälla. Kongälla, det är mycket kongelbär här kanske. Tror du det? Ja, antagligen. Ja, här är allting. Det är bäst och burgers. Då kan man bara sitta vad man vill. Det är perfekt här. Jag tror folk liksom har fattat grejen nu, Anton. Att vi har lagt en beställning. Ja, det ser man, för jag har fått det så här av dem. Va? Det är sån här det är liksom, grej. Du är helt svart här, men det gör ingenting. Nej, det här är ju sån här som varnar då. Eller inte varnar, säg till när maten är klar. Det är ingen varningsskylt. Nej, det är inte. Nej. Men vi är ju på Bastard Burger. Beställ varsin burgare. Ja, det är så här. Det är, om du filmar runt lite snabbt här då. Du ser ju att det är ju flera restauranger här i det här lilla området. Det är en food court va? Så att de här borden här tillhör liksom ingen specifik restaurang. Utan du går och köper den maten du vill ha och så sätter dig. Det är jättebra om du har liksom vänner som tycker olika. Ja, jag vill ha sushi, jag vill ha kebab och jag vill ha burgare. Då kan alla ändå mötas här i mitten. Det är sådana här runt ett trevligt bord som vi ska sitta med då. Det ska vi göra. Ja. Och här har vi då liksom kvittot. Så jag tycker det börjar ganska bra här för att vi är redan uppe i 308 kronor Anton. Då kan vi göra så att vi räknar ner pengar. Jag ska se om jag kan försöka komma runt till dig. Ja, gör det. Jag funderar på att jag sätter mig här. Nu ska jag säga att vi har ju rätt goda nyheter till tittarna. Jag har ju liksom virrat mig ur den här labyrinten och kommit tillbaka in i bild. Ja, det känns bra. Detta är första gången vi båda sitter i bild i det här klippet. I det här klippet, det är ganska kul, va? Ja, det är ganska trevligt. Det kanske vi borde lägga in en liten sån trevlig fanfarmusik. Kan vi göra det? Medan så då vi väntar på första beställningen. Ja. Jag beställde ju, jag gjorde taktiskt val idag. Ja. Jag beställde månadens signaturköttbörjare. Den kostade 129. Du beställde också månadens signaturvegetariska. Jag tänker så här, att den vegetariska är mycket lättare att få ner. Kött är mättande, vet du. Okay. För det betyder att jag kan gå som en maskin här sen, efter jag har ätit den. Ja, det kan du göra. Ja. Vi är nästan redan i Café Ikea. Ja, men det hade nog fan räknat med. För första gången vi gjorde detta på Biltema, då besegrade vi Biltema. Andra gången när vi gjorde på Ikea, då besegrade vi Ikea oss. Mm. Och nu ska vi då se, vem tar liksom ledningen? Vi är lite så här revanschlyssna på det här temat då med 1 000 kronor. Ja. Så därför tänker jag att vi ska slå på stort här och försöka göra det här inne. Där vi liksom känner oss ganska säkra. Ja. Vi behöver liksom få tillbaka självförtroendet. Så nu sitter vi här och väntar på att den här rackan ska börja liksom vibrera. Och bli helt galen. Ja, okej. Det kommer bli helt tokig snart. Alltså jag tror den här början kommer vara god, men jag tror inte den kommer vara lika god som förra veckans började. För där hade du en rejäl PS. Ja, det var det. Ja. Som ni kan köpa, ni alla där fina tittare. Ja, för 299 kronor på Lassopeden. Är det någon av er som har varit här? Kan vi kommentera det? Ja. Där är kvittot, ska jag säga. Det är ju så här face recognition. Jag får nog gömma mig här bakom. Jag gömmer då. Jag ser dig. Jag ser dig. För att den blir lite... Du får ducka. Det är inte så att jag är liksom rädd för tittarna eller så, utan det är mest vi ska få fokus på det här kvittot då. Jag vet inte, är det du som har lagt ner det djuret eller är det piperen? Nej, den här piper. Det gör det? Ja, så nu ska vi gå och hämta. Nu är det inte vi som kommer in i bild här, utan det är de här burgarna. Alltså? Vad heter den här?
liksom. Ja, jag har, jävligt karibisk. Jag har filmat tavlan. Det är lite burträsk. Burträsk, ja. Och detta är med liksom rödbetor. Ja, trevligt. Det känns lite unikt. Glöm. Jag har inte haft på. Nej, jag har det nu. Så ser det ut, för jag är som en bra. Oj. Oh. Vad är det? Oj. Den var trevlig, den här. Jävla god. Ja, men god. Ja, men det skiter ju egentligen jag i. Jag är bara ute efter summan. Nu ligger rödbetor här i botten. Uppe på här så ligger det ost och rödbetspack. Sen är det liksom rödbetsmajonnäs, eller inte majonnäs. Frågan är en bacon på också. Det är någonting som är knapigt. Kanske rödbetor. Nu kan man tro att det är en tomma som sticker upp här. Men det är det inte. Rödbetor. Rödbetor. Äter man inte rödbetor burtest? Det verkar så. Mm. När ni ser det här klippet, som är en fredag hoppas vi då, då befinner vi oss faktiskt i Las Vegas och spelar in massa klipp. De har en massa roliga restauranger där borta. Ja. Ja. Så det kommer bli kanonbra. Det kommer det verkligen. Spelar ett gäng klipp. Och så kommer vi filma även lite så här vloggar kring liksom resan dit när vi är där och vad vi liksom gör under tiden och sånt. Ja, precis. Och vi kan väl avslöja att en av de här utmaningarna i alla fall är bara heart attack. Nu får man ju på sig en sån här sjukhusdräkt då. Ja. If you're over 350 pounds, you qualify for... Yeah, we are ready. Det här är då min burgare. Ja. Ja, det är då 10,000 kalorier. 10,000 kalorier. 10,000 kalorier. Ja, precis. De har ju liksom specialiserat sig på att man ska få en hjärtattack där inne. Så att det är väldigt kaloritätt. Det är väldigt liksom bra namn på sina grejer. Ja, stroke finns det som heter det. Ja. Nu har vi då bytt restaurang. Nu har vi ätit upp. Ja, vi. Och jag står ju och tittar på menyn här uppe, Anton. Ja. Som är på det här mexikanska stället då. Ja, för vi känner för att nu är det nu liksom mexikanska temat vi försöker åstadkomma här idag. Ja, vad ska du äta då? Ja, jag tar det dyraste. 110 kronor. Det är steg ett, väl rätt från menyn. Ja. Väl två, väldigt protein. Och nummer tre är njut. Okej. Okay. Du har ingen fokus här. Ja. Nummer fyra kanske skulle vara då att inkassera. Ja, precis. Var det byt till majstortilla lite? 10 spänn extra. Ja, gör det också. Jag vill ha en med beef då. Den högerkön. Precis. Och majstortilla där också. Bra beställning, Anna. Det tycker jag verkligen. Vad är det du har gjort nu? Jag har fått ett kvitto. Okay. Som är på 245 kronor. 240, då drar vi av det från bara 1000 kronor då. Exakt. Ja. Men här tog vi ingen dricka heller, utan här tog vi vatten då. Så det blev lite billigare. Och så fick du en sån liten grej där. Den ska också då börja vibrera. En sån här varningsklocka. Exakt. Då har vi hittat nya sittplatser. Nya sittplatser, nya kvitton, nya maträtter. Nya möjligheter. Det är så vi brukar säga. Ja. Sen är det vi kvar på den här foodcourten. Ja, vi har inte rört oss här. Du kan ju välja lite vilken stämning du vill ha. Ja, det kan vara. Nu är det liksom mexikansk feeling här. Men som vanligt då så sitter vi och väntar på att den här ska bli tokig. Men tror du den kommer bli tokigare än den förra? Vem kommer vara tokigast? Den är liten men tokig då. Liten men ättrig. Ja. Kommer den här kanske liksom vinna guldmedalj idag för högsta liksom ilskhet? Högsta ljudnivå. Det kan jag lösa i redigeringen. Vi kan ju säga att vi har fått liksom, inte poliseskott, men marknadschefseskott här inne. Av marknadschefen, Sabina. Hon kom med en vakt. Tänkte ni blev utkastade. Ja, det blev inte. Det blev inte. Vi blev välkomnade istället. Ja, det var ju bättre. Det tycker jag. Det föredrar jag. Ja, för annars hade det kanske varit deras första vapen. Ja, och det sista. För det här var slut. Ja. Oj, pipar nu. Den lyser rött, Anton. Den lyser rött, Anton. Då går vi och hämtar maten. Ser du det? Ja, jag ser det. Ja. Ja. Är du exalterad nu eller ska jag säga? Jag har ingen aning vad det som väntar. Nej. Jag vet inte ens vad Kissi Dela är. Bra, kanon, tack ska du ha. Ja, tung. Var det? Ja, var, den såg så tunn ut, men den var tung. Jag tar ett lukt. Oh, det luktar gott. Ja, den här är trevlig. Och detta är då 245 kronor. Då. Ja, det är. Nu ska jag vika ner så att tittarna kan se min sån maträtt. För det tror jag de är väldigt... De har ju suttit hemma och väntat på den här. Har de för insikt i den? Ja. Det var nog liksom lök i den här också. Inte en hel lök, men utan det var lite lök för det. Hade varit en hel lök så hade det varit så bullig där. Ja. Det är tur kan jag tala om att de inte serverar min partytallrik här. För då har du inte kommit härifrån med 1000 kronor. Levande. Nej. Det som var i den här, det har du inte sagt än. Nej. Det, säger du? Det kanske är tittare där hemma som undrar vad är det i de här egentligen. Det är ju sån här köttpullbeef, nacho chips, kål är det också, lök, bönor, smoky barbecue dressing. Mm. Ost är det också? Ja, visst, smältost. Jag tror mexarna äter det med händerna som du gör.
Men det är mest för dina mexikanska fans. Jag har skaffat mig en del. För att bara mina mexikanska fans eller våra mexikanska fans kan förstå vad vi menar, så kanske det är väl translatorn. Yo la neta no le veo ni pies ni cabeza este viaje, manito. O sea, es casi un día de camino y ni siquiera sabemos si el tal Reinaldo nos va a decir algo que nos sirva, oye. Ska vi köra så att vi kanske går vidare då? De har ju mer än bara liksom foodcourten här, utan de har ju även liksom restauranger som ligger vid sidan om. Okej. Okay. Som gömmer sig. Aha. I hörn och sånt där. Gömmer de rätt sig för dig eller? Ja, jo. Ska vi gå dit och kolla sig om vi kan liksom skrämma upp dem kanske? Hitta dem. Säger vi välkomna ut då? Ja, det är vi. Vissa tittare hemma kanske tänker, varför är det jag som är framför kameran och inte du antar? Jaha, men någon måste ju hålla i den. Hålla i kameran, ja. Så att nu är vi då på jakt. Och spa. Det var länge sedan vi var där antagligen. Ja, men det är vi faktiskt nu. Nu är vi på, alltså detta är på riktigt håll. Ja, det är inte det här skämtet som vi brukar dra. Nej, utan nu ska vi då leta upp den här fiskrestaurangen. Ja. Nej. Nu vinkar jag till. Tja! det är kanske deras första sista vapen. Konghälla. Ja. De skickar hit massa skolungdomar för att de ska känna igen oss. Ja. Här, kolla. Här, kolla. Nu kommer de tillbaka. De vill nog, jag tror de här ungdomarna som vi mötte i trappan, de ser ut att vara på väg mot mig. Okay. Havskräfta, den är fin, vet du. Den är... Jag funderar på att klippa till på den. Det tror jag med. Den är ganska dyr också. Ja, dyr, ja. Eller ska du ha... Ja, det är så god tårta. Ja. Eller vill du ha en havets prinsesstårta? Jag ska faktiskt vara lite schysst mot Konghälla här nu. Aha. Och inte ta en dricka även här. Men du tar soppa, den kan du dricka. Det här kvittot blir ju liksom billigare om jag inte tar dricka. Så det är lite schysst nu. Du är liksom en lite barmhärtig. Ja, det. Men jag är liksom... Goda nyheter. Ja. Vad? Jag har ju två kräftsoppor. 270 kronor. Alltså. Ingen fokus. Jo, nu. 270 kronor har vi då spenderat på det här stället. Då. Mm. Du plingar till där uppe i... högst upp till vänster, tror jag. Nu har de liksom planterat en liten växt här. Skulle man känna så att soppan kanske inte var mättande nog, så har vi den till dig. Men den är inte dyr, vet du. Nej, det är ju det. Jag har ganska goda nyheter, Adam. Vadå? Nu är jag med klippt igen. Oh, ja. Titta, någon saknas för dig. Oh, du var inte med här typ ett par sekunder. Nej, men nu är jag tillbaks. Hur känns det då? Det känns ganska bra. Gör det? Jag har lite glömt av hur det var här framför kameran. Jag tror vi gjorde ett bra val. Jag är väldigt nöjd, om den inte är extremt gräddig. Det kan den vara. Jag tror det kan vara det. Den kommer inte vara som en gulasch. Nu kommer det soppor. Oj! Ja, kanon. Ska du ha? Tack så hemskt mycket. Ja. Tack. Nu ser jag. Det är dåliga nyheter för dig. Ja, det. Det är musslor. Jag tror att Adam har gjort det här klippet har liksom fått en vändning nu som Adam inte var redo för. För ni har inte för insikt. De har inte ens för insikt nästan. Det här är då Adams soppa. Och detta är Adams face när han ser soppan. Ja, men du vet fan, jag är härdad nu. Du gör det? Jag är det härdad. Och då så. Men den är så färsk, den har liksom alger på sig. Ja. Det ser ut. Den luktar som liksom för skärgården här. Det här är inte jag, det här har jag inga pengar alls. Den här ska jag kunna köpa själv. Den är trevlig nu. Ta ett smak. Oj, fy fan, gott. Ja, god smak. Kolla här musslorna. Mm. Ja, nu är du inte rädd för den. Nu ska jag ta en mussla. En, du har flera. Ja, du har ätit upp alla musslorna. Ja, men. Vad tror du? Har du kvar musslor? Ja, två. Har du sparat det bästa till sist? Du börjar tycka att det börjar ta emot den. Vill du bli av med de musslorna? Släpp den, kolla den. Jag vill inte titta på den. Nej, men den var god smak på. Jag har en mussla till. Stor, åh, han var babbad. Han var stor. Han var ju riktigt stor den. Det där är ju liksom... Drottningen. Ja, det är drottningen där. Den är god. Det är bara att vissa grejer satt lite spår. Så att den ser lite... Den smakar ju jättegott. Den är skitgod. Men det är bara att... Nu säger du bara så för den. Va? Nu säger du bara för oss att tagga till dig själv. Den är skitgod. Den är god. Den är skitgod. Den är skitgod. Den är god. Åh, den är så god. Så. Det är fruktansvärt mycket räkor den här. Alltså. Jävligt mycket, kolla. Ja.
Vi fick ett uppdelt sånt stim av röket. Amen. Fan, jag är lite mätt nu. Ja, det är jag också. Så ser det ut här i. Jag vet inte om det syns. Ja, men jag kan meddela tittarna att det finns lite kvar i botten. Ja. Kanske kan lägga in något digitalt som visar hur det ser ut här. Det kan jag. Jag vet inte riktigt hur, men... Nej, jag kan ju rita paint. Det kan du. Det tar så jävla tid att rita grejer paint. Jag gjorde det på IKEA, vet du, ska rita den. Ja, det är typ 7 streck. Det är typ 2 timmar jag den bilden. Ja. Jag kan göra det, för tittarnas skull. Så ser det ut här inne. Ja. Liksom bara en liten stund senare så är den slut då. Ja. Hoppas inte jag stör. Men här får ni till present, Wonder Bounce. Så jag kan tugga min. Okej, tycker du luktar illa? Nej, det var bra. Okej, okay. Okay. Tack för det. Nu fick vi då presenter från de här ungdomarna. Ja. Ska tydligen lukta mint. Ja. Kan vara trött. Ska vi se hur mycket vi var uppe i. Det kan vara bra efter den här musklerna. Det kan nog vara. Vi ska ta ett varv. Vi fick förslag nämligen för ett tag sedan. Okay. Att de ville att vi skulle gå in här och testa allting de hade här inne. Ett smaktest, men jag vet inte om det blir då kanske vårt sista klipp vi gör det. Är det Systembolaget vi pratar om? Ja, och jag tror inte att det blir så redigerat utan det får nog bli live. Ja. Nu är det väldigt viktigt för er tittare att veta att det vi gör nu är att vi är på jakt och span. Okej. Okay. Och liksom håller utsikt hela tiden efter potentiella maträtter. Så nu kommer då tittarna på, är det inte för första gången i det här klippet, kanske andra, åka rulltrappa. Ja, fundera. Har du filmat rulltrappan? Så ser den ut. Så ser den ut då. Aha. Här har de då ramat in klot. Är det bowlingklot vi har jobbat med idag? Jag tror det. Det här står det då. Det är mörsakulor. Det är kulor igen. Att det... Ja. Kanonkulor. Okay. Står det. De sa att när de grävde upp det här kongahälla grejen här så hittar de här mystiska kulorna. Ja. Och nu vet de inte riktigt vad de ska göra med dem så de har liksom burat in dem här. Okay. Om det skulle vara liksom en förbannelse. Oh. Vi har varit med oss sådana här kulor förr. Det har vi. Ja. Så att jag tror att det är kanske bäst vi går härifrån. Ja, en annan sak jag funderar på är att, för att jag känner mig lite konstigt, mycket mätt. Okay. För lite ätit. Och jag funderar kanske om det är de här kulorna som har liksom... Oh, det är de som spekar. Ja, de har lagt sig i magen. Men nu börjar vi liksom närma oss det här foodcourten igen. Du börjar plocka på folk här. För du har ju en uppgift kvar nu. Ja, jag har 202 uppgifter kvar egentligen. Ja, det har du. Som jag ska liksom bli av med. Exakt. Så därför går vi tillbaka in där vi började. Vi liksom sluter cirkeln. Gör vi det. Och så ska vi då se vad den här totalsumman blir. För jag funderar på att gå på det här japanska köket. Som ligger till vänster bakom mig där. Ja, där. Ja, du tänker, så tänker du. Så du går dit och så går jag dit. Och så möts vi upp här då. Och så möts och samlas vi här då. Här ja. Här vid bordet. Okej. Nu är det då min tur att liksom lägga... Det är min dödsstöt här nu. Är det årets beställning du ska göra nu? Ja, det är det. Detta är liksom den beställningen som alla tittarna väntat på där hemma. Ja, trevligt. Alltså under hela tiden vi har gjort den här kanalen så är det här... Nu är det momentet. Okej. Okay. Det är det. Vad trevligt. Jag filmar mig. Ja, här har vi stjärnan. En liten dumpling kanske. Okej. Okay. Det är lite det, men det blir man inte det. Ta två då. Ge de två bästa dumplingen så har... Nu har Adam lagt beställning på två stycken rätter. Av de två bästa dumplings som han har. Ja, trevligt. Den här kommer snart börja vibrera. Och då ska jag gå och hämta mat, antar. Kommer bli ilsk? Ja. Nu har tittarna för insikt. Men det var en liten tallrik, du. Amen. Det var fan inte mycket på den. Nej, men det är ju inte, det är inte vem som äter mest. Jag klippte till på två stycken rätter. För att de var så billiga. Så jag tänkte att... Du får två. Han sa också att man blir inte mätt på en. Nej, han visste inte att du hade ätit fyra ställen innan. Nej, jag vet. Han var inte beredd på det. Nej. Eller? Nej, det tror jag inte. Det tror jag faktiskt inte han visste att jag hade ätit fyra ställen innan. Nu han tog jag då. Mm. Nu är det dags för att gå och hämta dumplings. Ja. Här kommer jag med... Detta är då vinnarrätterna, ska vi säga. Är det? Det skulle jag säga faktiskt. Vad är det i då? Det här ska jag säga. Detta är... Jag vet inte. Han sa att ge mig det bästa. Eller han sa inte det. Jag sa det till honom. Ja, och han har levererat. Ja, det är ju fläskkött tror jag. Gurka. Det är någon liksom syrad historia. Ja, jag känner en hit. Någon liten chili. Så det är något kött där. Sen är det någonting sen här. Sen är det en våning till. Sen, han liksom kör ju två etager. Det här har jag ingen aning om vad det är. Nej, men du ska äta dem då? Jag tror det. Den är heten. Väldigt heta sådana dumplings. Den är kokhet. Varför har han gjort den så het? Den är helt varm. Ja, den här ska vara varm. Mm.
Det är nästan som en palt. Ja, det är det. Det är så. Är det inte det? Ja. Men vad är det för gröd? Mm, det är kokt nu. Så. Kokt? Tror du? Det känns så. Det är Skogaholmslimpar med kokt. Mm. Hela Japan köper in Skogaholmslimpar och bara koka. Mm. Eller thai. Det man matar inte. Men varför gör du inte det? Jag ska vänta som svarar. Är han så varm? Mm. Är det för han ligger sån där i trä? Tallrik? Kitten. Vad är det? Det är lite som gasolbränna här under som bär bort på det. Han blir bara hetare och hetare varje minut som går. Men du säger alltid så här, het mat för heta killar. Inte idag. Inte idag? Nej. Känner du inte så het idag? Nej. Känner du det röten? En del brukar säga att min kropp är mitt tempel. Men jag skulle inte säga att min kropp är mitt tempel idag. Nej, vad skulle du säga att det är då? En lägenhet i ett utsatt område. Skulle du kunna vara? En inrökt trea. Ja, mycket bra. Jag har inte smakat på dem än. Är de bättre? Lika. Det var nu kocken är det säkert på pluspoäng. Ja, det var verkligen. Jag är lite sugen på vad det här är här. Jag vet inte alls vad det är. Ta ett bett. Det är en lök då. Vitlök. En hel lök då. Ja. För det smakar rätt mycket vitlök. Det är fyra stora friterade liksom, klyftor. Mm. Måste jag äta den här wasabin för att det ska gå runt? Det bestämmer du själv. Det är du som är liksom grundare till den här videon. Så att du får bestämma dig helt själv. Så... Kan vi låta tittarna rösta? Det kan jag. Du kommer dock inte få reda på svaret nu. Men jag kan ju bara klicka upp det. För det är inte live det här. Vi sänder inte live nu. Den kameran som står och filmar där. Alltså har du sett att det står en kamera? Den har liksom filmat, men det går inte live. Utan du måste liksom klippa igenom den här. På den. Jag måste klippa det? Du måste, okay. Ja. Men jag tror att tittarna vill att jag ska äta den här. Även om inte jag vill det. Jag tycker att du ska göra det. Var det nere i aset och vända. Alltså, tack. Ta lite citron, det kanske heter. Tror jag. Men... Du har besegrat den här tallriken. Du har bara en dumpling kvar där nu. Ja. Ska du sänka den? Om det går. För du vet, jag kan antingen vara asmätt nu. Ja. Eller så har jag lite kvar att ge. Ja. Jag vet inte vilket svaret är. Nej. Vet du? Är det bara de två alternativ eller finns det fyra alternativ? Vad är de andra alternativen i så fall? Jag vet inte, men jag kan lägga in dem digitalt. Okej, okay. Då har vi fyra alternativ eller på. Vilket alternativ väljer du? Alternativ två. B. B, ja. Okej. Okay. Vad ska jag göra? Ja. Vad ska jag göra? Jag äter, får du se. Det är rätt! Hurra! Nu ska vi göra en kalkyl. Ja. Ja. Vi börjar från början. 308. Jag slår in 308. Plus. 245. Plus. 270. Plus 95. Plus 90. 1008 kronor. Oh. 8 kronor över. 8 kronor över, ja. Ja. Vi vann en Biltema. Vi vann inte IKEA. Nej. Och så vann vi köpcentret då. Ja. Köpcentret är ju lite mer, det kanske är lite enklare. Fast man känner sig mätt nu. Nej, fan skitmätt. Ja. Det är inte så att jag är liksom ledsen på att ja, vi skulle haft liksom en tusenlapp till. Nej, det räcker nu. Jag tycker faktiskt att vi gör det. Ja. Nej, vi får väl helt enkelt packa ihop så går vi ut därifrån. Men ni kan få följa med på det också. Ska vi säga då ut här ute sen? Ja, det kan jag väl göra. Det var trevligt. Ja, det kommer tittarna älska. Ja, tror jag. Jag är ju på väg ut som en vinnare skulle jag säga. Ja, det är det. Men, du har delat guld. Delat guld, ja. Ja. Du är ju vinnare. Ja. Du är ju som står bakom kameran då. Ja. Det är Anton. Ja, då känner jag min röst. Gör det, tror du? Ja. Adam, vi kanske ska ta hacka innan vi går. Vadå? Jag funderar på om vi ska lägga upp ett eget klipp på den här kameran. Den här. Aha, de konstnärer som spelar våra klipp här. Ja, det är väl märkligt. Tycker du att vi har liksom fått lite väl gott självförtroende nu efter den här vinsten? Låter det så? Vi behöver det nu när vi är i Las Vegas. Ja, det tror jag. Ja. För där finns det svåra moment. Det finns en del kritiska moment där borta, tror jag. Ja. Nu är det ju så att vi har kommit ut från köpcentrum, Anton. Ja, Anton. Är det. Där är ju den här skylten vi filmade i början. Ja. Kan du på något sätt liksom dra ut på det här klippet ännu mer nu? Ja, jag kan förklara att jag var inte riktigt beredd på att den här wasabin
Nej. Skulle sätta sig så in i helvete. Okej. Okay. Jag kan ta ut på ett klipp och så ringer. Vänta. Okay. Kolla. Vem är det? Telefonförsäljare. Okej. Okay. Lägger vi på. Nej, det är inte mycket mer jag kan göra tror jag. Utan... Men någonting kan du väl säga liksom, för att vi får 10 sekunder till på det här klippet. Ja, men jag kan säga att det var väldigt trevlig mat. Okej. Okay. Jag är väldigt glad att jag har besegrat den här liksom, konghela. Ja. Och jag är nöjd att det är soligt ute. Okej. Okay. Ja. Något mer? Nej. Nah. Vad tycker du om att det är molnigt ute? Det är det inte. Jo. Ja, lite. nej, nu har jag inget mer att säga. Okej, okay, ska vi säga så att vi ses på någon annan dag helt enkelt? Måndag. Ja, hej.